Bilpatrullen. Hej småbilarna, vilken underbar dag att besöka stranden på. Wow, det ser ut som att ni ska bygga sandslott. Bra tänkt. Vårt sand kommer verkligen att hjälpa sandslotten att hålla sig stående. Åh nej! Vad hände med ditt däck? Oroa dig inte, lille Tom. Vi ska laga dig. Kom igen, lille Amber. Vi kallar på bilpatrullen för att få hjälp. Hej killar! Lille Tom ska sönder sitt däck på en trasig flaska. Kan ni hjälpa till? Kanon! Då åker vi! Skynda er! Bilpatrullen är här för att hjälpa till småbilarna. Frank har rätt, småbilarna. Oroa er inte. Bilpatrullen kommer att ordna det här. Vad tror ni hände, bilpatrullen? Aha, det ser ut som att du körde över en flaska, lille Tom. Vänta lite. Mats ska hämta hjälp. Amber, bilpatrullen behöver dig. De har en skadad bil på stranden. Tack för att du skyndade, Amber. Lille Tom har gjort illa sitt däck. Kan du hjälpa honom? Det var bättre. Inte sant, lille Tom? Jösses! Titta killar! Hela stranden är en enda röra! Vem kan ha gjort det här? Bra idé! Hector kan få en bättre bild av vad som har hänt. Mm.
Men vänta! Vem är det där borta? Är det sopbilen Gary? Aha! Mysteriet är löst! Ta fast honom, killar! Wow, ni är verkligen snabba! Gary stannar inte! Wow, han förväntade sig inte det. Snyggt jobbat, Frank. Gary, du har skräpat ner hela stranden. Har du tillbringat morgonen med att städa på stranden? Men titta! Det är okej, Gary. Vi vet att det var en olycka. Matt har rätt. Du får helt enkelt vara mer försiktig. Men oroa dig inte. Vi ska hjälpa dig att städa upp i röran. Snyggt av er att jobba tillsammans. Stranden ser mycket bättre ut. Åh, vilket fint sätt att be om ursäkt på, Gary. Nu bygger vi klart sandslottet. Hej då allihopa, vi ses snart. Bilpatrullen. Där är Matt och Frank. Och det verkar som om de har sett någonting. Det där är verkligen konstigt. Det är Susie, den lilla rosa bilen. Vad är det för ljud? Åh, Gary, kan du komma och hjälpa Susie? Tack, Gary. Är du okej, Susie? Vad hände med dig? Du vet inte vad som hände eftersom du sov. Det var konstigt. Och du såg massa andra bilar som också låg på sidan i morse, Gary. Oroa dig inte, Susie. Matt och Frank ordnar ett nattvak så att de kan få tag på vem det nu är som har gjort detta. Där är våra nattdetektiver. Gömmer sig i mörkret. Och där är Susie. Hon sover gott. Allting verkar normalt så här långt. Kan det här vara brottslingen? Ja, det är Gary. Han kan inte höra oss. Gary! Du, Gary! Han sover. Gary, vakna! Du går i sömnen. Mm.
Det är okej, Gary. Du gick i sömnen. Susie, du är i säkerhet. Gary är verkligen ledsen, Susie. Du kanske borde börja med att bära jullås, Gary. Så att du inte vandrar ut i natten igen. Bra idé. Gå och sätt på dig ett nu. Det är dags att sova. Det är dags för Susie också att sova. Godnatt, Susie. Det här har varit en händelserik natt. Jag är säker på att ni två också behöver sova. Godnatt, Matt. Godnatt, Frank. Och godnatt, Gary. Och gå inte i sömnen något mer. Bilpatrullen. Hej Bobby. Hej Henrik. Vilken härlig dag för att fånga lite fisk. Oh, det verkar som att Bobby fångat något. Oh, se upp för den där. Åh oh, nej, Bobby. Är du okej? Okay? Jättebra idé, Henrik. Vi ringer våra vänner i bilpatrullen för att få hjälp. Hej killar! Bobby är skadad och tar in vatten. Kan ni hjälpa till? Vi är nere vid sjön. Kom snabbt! Skynda er, killar! Tack och lov att ni är här, bilpatrullen! Vad ska vi göra? Bra tänkt, Matt. Om vi inte får upp Bobby på stranden snart kommer han att sjunka. Hector, Frank, kan ni få in Bobby till stranden? Försök att fånga Hectors rep, Bobby. Ingen fara. Försök igen. Såja, du klarade det.
Håll i dig, Bobby. Frank är superstark och ska boxera in dig till stranden. Snyggt gjort, Frank. Åh nej! Oroa dig inte. Hector kan få tillbaka repet. En gång till nu då, Hector. Kanon! Snyggt jobbat, killar. Okej. Så där ja. Bara lite till. Ni klarade det. Du har rätt, Matt. Vi behöver boxera Bobby till stan så han kan repareras. Men han är i alla fall i säkerhet nu. Suveränt lagarbete då, hörni. Hej då allihopa. Hej då mina vänner. Vi ses snart. Bilpatrullen. Wow. Det är dags för det stora loppet i Bilköping. Och det verkar som att den lokala racinghjälten Jerry har en chans att vinna. Det är mycket folk på läktarna. Men titta! Där är Matt och Frank. Är det roligt med racingkillar? Härligt! Jerry är ledningen. Och nej, vad är det som händer med Jerrys hjul? Det verkar som att det kan lossna. Och nej, nu har det lossnat. Det är något konstigt som pågår. Och det verkar som att Matt och Frank också tycker det. Ska ni utreda det? Härligt. Titta, där är Jerry. Ni kanske borde prata med honom först. Bra fråga, Matt. Var var du alldeles innan loppet, Jerry? Fick du mer luft i däcken? Hej då på Dan! Hur är det med dig? Har du fått din skiftnyckel stulen? När hände det, Dan? Precis efter att du pumpade er i stek. Det verkar som att ni har två mysterier att lösa, killar. Vad är det du sett, Frank? Åh, den där bråkstaken. Han håller en skiftnyckel. Och han ska precis lossa den där bilens hjul. Det där borde hindra Tyler. Vilken fräckhet! Han försöker rymma! Tyler kommer inte komma långt när Matt jagar honom. Kanon! Han är på väg att fånga honom. Vänta nu! Han styr mot utgången! Han kommer att komma undan! Vad är det som är fel, Tyler? Har du fått slut på tur? Åh, bra jobbat, Frank! Tyler kommer ingenstans när du blockerar utgången. Precis så, Tyler. Ge oss skiftnyckeln. Hörrni, vi kanske hinner fixa till Jerry innan nästa lopp.
Matt har goda nyheter, Dan. Vi har hittat din skiftnyckel. Tyler tog det och använde det för att lossa hjulen på bilar som Jerry. Kanon! Dan tror att han kan låna till dig innan nästa lopp startar. Den här maskinen lyfter upp dig, Jerry, så att Dan kan byta ut dina hjul. Bra idé, Dan. Vi får försäkra oss om att Jerrys hjul inte lossnar den här gången. Lycka till i nästa lopp, Jerry! Vilket härligt dagsverke! Ni fick tillbaka Dons skiftnyckel och ni hittade den där lilla slungen som tog det. Ska ni se på loppet nu? Så ni har fått tillräckligt med racing för idag, ha? Vilken otur, Tyler. Kanske det här kan lära dig en läxa. Bra gjort, Matt och Frank. Dags att åka hem och vila.